Havstulpaner är ett gissel för båtägare. De sätter sig fast på båtbotten och ökar friktionen med högre bränsleförbrukning som följd. Och för att slippa dem har man ofta målat med giftig bottenfärg. Och det är någonting som Havstulpanprojektet jobbar för att stoppa. Vet man när de här sätter sig fast, då är de fortfarande små. Och då kan man ta bort dem enkelt istället och slippa dem för resten av säsongen, i alla fall i Östersjön. Havstulpanerna sätter sig oftast under en vecka under sommaren. Och Havstulpanprojektet kan rapportera till båtägarna när, så de kan rengöra båtarna eller ta upp dem. Ja, vi vill informera om när det här sker då, förstås, i olika områden. Och då har vi 140 stycken mellan Umeå och Trelleborg. Och när det börjar komma havstulpaner så rapporterar vi in det. Dels så finns det en sms-tjänst så man kan få en liten havstulpanvarning på telefonen. Mailvarning. När det blir påslag då får jag en signal i mobilen. Och så tar jag upp båten och tvättar. Skurar av den bara helt enkelt. Och så i mina igen. Hur länge har du haft den här sms-tjänsten? Något år. Hjälper det då? Ja, det hjälper.